En av de saker som vi har pratat om den här terminen på lektionerna, det är vinklar. Och vinkel, det är någonting som uppstår när två stycken linjer korsar varandra. Här har vi två linjer. Det ser ut som att de alltid har samma avstånd mellan sig. Det vill säga, mäter jag här eller om jag mäter längre bort så kommer det att vara lika långt avstånd mellan dem. De två linjerna är i så fall då parallella. Och två parallella linjer, då har vi lärt oss att de skär aldrig varandra. Men om linjerna inte är parallella, om det istället är så här då, att avståndet mellan dem blir mindre och mindre. Och här borta är det ett stort avstånd och när vi kommer längre upp åt höger där så blir avståndet mindre och mindre och mindre. Då kommer de förr eller senare att korsa varandra. Så att om jag nu vrider upp det så här. Nu har vi två linjer då som korsar varandra. Och då kan man prata om hur stor är vinkeln mellan de här två linjerna. Alltså hur pass vridna är linjerna i förhållande till varandra. Så att om jag följer den ena linjen upp till de korsar varandra och sen går jag ner längs med den andra linjen. Hur stor är den här vridningen? Och det är då vi får fram en vinkel. Och man brukar inte rita linjerna åt båda hållet utan man brukar just rita den här delen som jag har ritat här med rött. Så att en vinkel ser alltså ut så här. Det här är en vinkel. Men vi har ena linjen som går och den andra linjen och så korsas de precis här. Och när man har en vinkel och pratar så pratar man om vinkelben. Linjerna kallas för vinkelben och det här är en vinkelspetsen här ute då. Ser ni då, jag har ritat en liten båge så här. Och det är för att visa att jag vill ha reda på den här vinkeln som är på insidan. Och mellan de här två linjerna. Därför att jag kan ju faktiskt ha två linjer så här som korsar varandra. Och så kan jag vara intresserad av hur stor är den här vinkeln. Men det kan ju faktiskt också vara så att jag är intresserad av hur stor är den här vinkeln på utsidan. Så därför måste man alltid då rita in en sån här vinkelbåge för att tala om vilken vinkel är det som jag faktiskt vill räkna ut. Och om jag har mina två linjer och de här linjerna möter varandra, de är väldigt parallella men inte helt, då blir det ju förstås, om vi nu ska ha den här vinkeln mellan dem här, nu ser jag knappt hur jag har ritat där, då blir den vinkeln ganska liten. Och är det större skillnad mellan de här, då kommer den här vinkeln att bli större. Och den här vinkeln som mellan de här två linjerna, den kan ju faktiskt bli så stor så att den nästan, ja faktiskt med att den kan gå ett helt varv runt. Och om den går ett helt varv, då har man bestämt att okej, ett helt varv, det är 360 grader. Och några vinklar som vi har tittat på, det är när vi tänker oss att de här två linjerna som kommer in, de kommer in från varsitt håll tills de träffar varandra här. Det vill säga att det här blir ett halvt varv. Och ett halvt varv då, det blir ju hälften så mycket som 360, det blir alltså 180 grader. Och en sån vinkel som är 180 grader, det kallas för en rak vinkel. Och självklart så kan man ju tänka sig, vi halverar igen. Det här är ett halvt varv. Vad händer om vinkelbenen kommer in så här då? Hälften av en rak vinkel. Ja, då kommer vinkeln upp så här ungefär. Och då blir ju förstås vinkeln här emellan hälften av 180. Så en fjärdedels varv, den är ju då 90 grader. Och det kallas då för en rät vinkel. Två olika vinkeltyper som vi har lärt oss. Och den räta vinkeln, den är så speciell så man ritar faktiskt inte den så här med en böjd båge så här. Utan en rät vinkel, den ska man rita med en hake. Alltså så att den är fyrkantig. För att visa att aha, den här är vinkeln här, den är verkligen exakt 90 grader. Är den lite mindre än 90 grader eller lite större än 90 grader, ja då får man göra den här böjda bågen. Men är den precis 90 grader, då ska det vara den här haken som blir där. Tyvärr då så ser ni att jag får inte den här i min bild. Men är den 90 grader så ska man göra haken. Sen har vi ju lärt oss
två typer förutom den räta vinkeln och den raka vinkeln. Och dessa är ju då till exempel om jag har en vinkel som är mindre än den räta vinkeln. Den kan vara 89 grader, alltså precis mindre. Eller den kan vara en grad, så att den precis finns där. Alla de vinklarna kallas då för en spetsig vinkel. En spetsig vinkel är alltså en vinkel som är mindre. Det där tecknet här betyder mindre. Mindre än 90 grader. Alla de kallas då för spetsiga vinklar. Och om vi ökar den spetsiga vinkeln så den blir större och större och större. Till slut så blir den 89, så blir den 90. Aha, då blir den 90 grader. Då blir det en rät vinkel. Och den räta vinkeln, kommer ni ihåg? Haken. Så då borde jag ju ha den här fyrkantiga här. Men nu ska jag fortsätta öka min vinkel. Den blir 91 grader. Då är den inte längre spetsig. Den är inte heller rät och den är inte rak. Och de här vinklarna som är mellan att vara 90 grader och 180 grader, de har vi kallat för trubbiga vinklar. Jag kan sätta den här istället. Så en spetsig vinkel är mindre än 90 grader. En trubbig vinkel är mer än 90 grader. Och den kallas för trubbig då hela vägen upp här. Ända tills den blir 179. Och blir den 180, ja då går den ju över då förstås och kallas för en rak vinkel. Det finns namn på vinklar som är större än 180 grader också. Man kan till exempel kalla dem för konvexa. Men det är ingenting som vi har pratat om nu, utan vi har bara pratat om upp till 180 grader. Så de fyra ni ska känna till. 180 grader, ja det var en rak vinkel. Mindre än 180, då blir den en trubbig först. När den fortsätter att minska så kommer den att bli 90 grader precis. När den är 90 grader precis, då ritade vi en hake här för att visa det. Det kallas för en rät vinkel. Och fortsätter vi att minska vår vinkel, då går den över och blir en spetsig vinkel. Den är mindre än 90 grader. Och vi har räknat lite grann med det här också. Vi kan till exempel ha en uppgift som ser ut så här. Vi ser att vi har en rak vinkel här. Så vi vet att hela den här är 180 grader. Och så sätter vi ut kanske att den här vinkeln här på den sidan är 70 grader. Hur stor är V-vinkeln, alltså den andra vinkeln här? Hur stor är den, den som jag gör röd? Ja, vi vet att de tillsammans är ju en rak vinkel. Så tillsammans är de 180. Då kan man tänka på två olika sätt här. Antingen så funderar man vad plus 70 blir 180. Eller så börjar man med hela den här vinkeln. Och så tar man bort de vinklarna man vet. Så om jag börjar med 180 och så tar jag bort 70. Hur mycket blir det kvar? Jo, det blir 110 kvar. Det betyder att den där vinkeln V, den måste alltså vara 110 grader. En till uppgift här då. Nu säger vi att den vi vet här är 135. Hur stor blir vinkeln V då? Det är samma typ av uppgift. Vi vet ju att de båda tillsammans är 180. Vi tar bort de 135 som vi redan vet att de finns. De finns i den här vinkeln här. Hur mycket blir det kvar till vinkel V? Och räknar man ut det där så får man fram då att det blir 45 grader kvar. Eftersom att 45 plus 135 blir 180. Så vinkeln V här måste vara 45 grader. Och självklart kan man ha en likadan uppgift när man har tre vinklar. Och så kanske man vet att den här vinkeln där är 65. Vinkeln här är 70. Och hur stor den här vinkeln V. Att jag använt samma bokstav hela tiden, det är bara en tillfälle att vi skulle kunna ändra den här V och skriva ett E istället. Vi kan kalla vinklarna vad som helst. Kanske är ganska vanligt också att skriva kalla den för X sådär. Hur stor är den sista vinkeln? Och vi gör ju på samma sätt även i den här uppgiften.
Vi vet att alla de här tre tillsammans är 180. Då kan man till exempel göra så här, att vi börjar med att vi lägger ihop de här två som vi vet. Hur mycket är 65 plus 70 grader? Det blir 135 grader. Och så vet vi att alla de här tre tillsammans då blir 180 grader. Så vi tar bort de här 135 som vi redan har markerade i andra vinklar. Och så får vi se då att aha, vi får 45 grader kvar. Så vinkeln x här var alltså 45 grader. Så gör det om du ska räkna ut en vinkel. Det kan ju faktiskt hända att man måste själv ta reda på hur stor en vinkel är. Det vill säga att man har en vinkel uppritad så här. Och så är det din uppgift att ta fram hur stor är den här vinkeln. Det bästa man kan göra till att börja med är att titta på vinkeln och göra en liten uppskattning. Ungefär hur stor är den? Och jag brukar alltid börja så här. Jag tänker med det ena vinkelbenet och så tänker jag mig ungefär här är ju en rät vinkel upp från den. Och så tittar jag, vad borde ungefär den här vinkeln vara? Ja, den är mindre än 90 grader. Är den hälften? Ah, inte riktigt. Den ligger någonstans mellan halva 90, alltså mellan 45 och 90. Om jag gör den lilla kollen först och checkar av, då vet jag nämligen om jag får mitt svar som jag får fram är rimligt. Och sen då, för att ta reda på, då använder du en sån här. En gradskiva. Jag ska göra den lite mindre. En gradskiva. Om man använder gradskivan genom att man här, mitt i de små som vi har i klassrummet, då är det ett hål här. Precis här i hålet, där ska man lägga spetsen på vinkeln. Och sen ska man vrida den här så att ett av benen, antingen det här benet som går uppåt eller det andra benet, följer kanten längst med så här. Eller åt andra hållet. Och det som händer då, det är att man kommer att kunna läsa av hur stor den här vinkeln är. Så jag tar min, jag sätter alltid hålet här först. Nu är det lite knepigt för mig i det här programmet. Så får det rätt så. Och så vrider jag den. Och det kan man vrida den på två olika sätt. Jag ska visa båda alternativen. Jag börjar med att jag vrider den så här. Så. Nu får vi se då. Jag har satt min vinkelspets mitt i hålet. Och jag har ena benet följer med ut här då. Nu kan jag på det andra benet titta. Hur stor är den här vinkeln? Okej, den här vinkeln är ju antingen 70 eller 110. För det är två siffror som står här. Och då kan man alltså få fram rätt svar på två sätt. Antingen att man gjorde som jag sa att jag alltid börjar med. Funderar först ungefär hur stor det är. Den skulle ju vara mindre än 90 men större än 45. Och då kan jag ju faktiskt inse att den kan inte vara 110. Det måste vara den här 70 jag ska använda. Men om man inte gör det, då måste man titta på gradskivan. Så måste man titta här. Där det ena vinkelbenet går ut på gradskivan. Så går den ut där någon av de här skalorna. Det är två skalor. En inre skala och en yttre skala. En av dem är noll där det här benet går ut. Och det är den skalan man ska använda. Så här, den yttre skalan är ju 180. Den är inte noll, så den ska vi inte använda. Vi ska alltså använda den här inre blåa siffrorna som är på noll. Det betyder att när det här benet går upp, då är det den inre skalan här som jag ska använda och titta på. Det betyder att den här vinkeln då är 70 grader. Och det här med inre och yttre, jag ska bara visa om jag istället vrider min gradskiva åt det här hållet istället. Så försöker jag lägga den rätt. Där. Då är det istället den yttre. För nu är det den yttre som är noll. Medan den inre är 180. Så det beror helt på hur jag lägger ner min gradskiva. Om jag ska använda den inre eller den yttre skalan. Och nu är den yttre 0. Det betyder att det är den yttre jag ska använda här. Och den blir 70 då också. Så vinkeln blir samma ändå. Tycker man att det är lättare för den yttre här. Den har ofta de här graderingarna. Som man kan se enskilda grader. Då testar man bara att vrida om sin gradskiva. Så att man får den yttre skalan till noll när benet liksom går ut.
Det går alltid att göra i alla vinklar. Så läser du av den om du har en gradskiva och du får en vinkel och ska läsa av hur stor vinkeln är. Det sista vi har lärt oss, det är ju när vi har tre linjer som då tillsammans bildar en triangel, så får vi tre stycken vinklar inne i den här triangeln. Och det vi har lärt, om vi kallar vinklarna för A, B och C, det vi har lärt oss, det är ju att de här tre vinklarna tillsammans, A plus B plus C, blir alltid samma tal om man adderar ihop dem. Vilket är att de alltid blir 180 grader. Så det betyder att man kan göra på samma sätt då. Om man vet två av vinklarna i en triangel, så kan man alltid göra på samma sätt som vi gjorde i den här uppgiften. Man kan alltid plussa ihop de två vinklarna man vet. För att sen då räkna fram hur stor är den sista vinkeln. Så här till exempel, om vi hittar på att A är 80 grader. C är 30 grader. Hur stor skulle vinkeln B vara då? Ja, då får vi addera ihop 80 plus 30. 80 plus 30. Det är ju 110. Och så vet vi då att alla tre var ju 180 tillsammans. Så om vi tar bort de 110 som A och C är, då får vi kvar så mycket som B är. Och i det här fallet skulle det då bli 70 grader. Så att vet vi två vinklar, lägg ihop dem, så kan du räkna fram den tredje vinkeln i en triangel.